Det ska vi också få veta. Sydsvenskans och Svenska fotbollförbundets pris, Diamantbollen, tilldelas i år en spelare för en mästerlig säsong, en ständig förmåga att kliva fram och avgöra i de allra viktigaste ögonblicken samt ett rekord som för alltid skriver in henne i historieböckerna. Sydsvenskans och Svenska fotbollförbundets pris Diamantbollen går i år till Lotta Sjölin. Tyvärr så kan inte jag vara på plats i Globen idag, vilket är otroligt tråkigt. Vi har viktiga matcher att fokusera på med Lyon, så blir det den här gången. Jag skulle vilja säga att jag är jättestolt över att ha fått det här priset igen. Det är en otrolig konkurrens, vilket gör att det blir alltid något riktigt extra, och speciellt den här gången att få ta emot det. Alla som är nära och kära och vet att jag vill tacka dem. Men jag skulle framförallt vilja tacka två stycken som har betytt otroligt mycket för svensk fotboll. Två stycken som har inspirerat mig under åren som jag har fått möjlighet att spela med. Och det är Hanna Ljungberg och Victoria Svensson. Två stycken fantastiska spelare som verkligen har visat vägen. Och jag bara känner att om jag och mina kollegor kan inspirera lika mycket som de har inspirerat mig, så är jag oerhört glad för det. Så ett jättestort tack, och jag hoppas verkligen att vi kan göra någonting roligt i VM i Kanada nästa år, så får vi njuta igen på nästa års gala. Tack så jättemycket. Svenska fotbollförbundets och Aftonbladets guldbollen går till en spelare som skriver sin och Sveriges historia på en särklassig nivå. Med rekord och titlar utmanar han samtidigt samtiden och framtiden. Guldbollen 2014 går till Zlatan Ibrahimovic. Vad säger man efter 9 guldbollar? Så inte det finns mycket att säga, utan guldbollarna de talar för sig själva, och jag lever fortfarande min pojkdröm när det gäller fotbollen. Alla de här guldbollarna och priserna jag har fått för, det är ett bevis på att man har gjort något bra. Och man är bra på det man gör, men det hamnar i skuggan för det som hände alltså Claes och Pontus. Jag själv hade en bror som gick bort för några månader sedan i liknande sjukdom. Så det finns ett liv i sidan om som är mycket viktigare än det här. Så må de vila i frid, och ett stort tack till alla er som hjälpt mig på plan, utanför plan. Utan er är det här inte möjligt. Tack.